Ja, jag tror det. Här ligger en död. Oh my god. Titt här, Whippet. Kom hit. Ja. Skjut då. Nej, fan. Skjut. Jag kastade. Skjut. Såg du eller? Gott och folk, och välkomna ska det vara till ett nytt Bigfoot-avsnitt här på kanalen. Hej Polski. Hej. Idag ska vi försöka vara lite mer effektiva. Vi ska ta Bigfoot nu. Ja, nu vet vi hans svagheter. Ja, just det. Very swagness. Och jävlar vad rädd jag blev. Jag bara är Bigfoot redan här. Ah, ja. Skitsaksamma. Nu tar vi, jag tar en fälla. Och så tar jag en fälla till. Vad är det här då? Oj. Så, ska du ha någon fälla eller? Nej. Nej. Jo, det ska jag. Ja. Glöm nu inte tablet här ute, för det gjorde du sist. Nej, det ska jag ta. Det var bara ångest. Jag tar meat också. Night battery cam. Du får ta flare gun, det är din jam det. Det är min specialty. The flare gun is my jam. Jag tänker vi drar ut kameran direkt och jag tänker jag sätter kameran på ett bra ställe nu. Ja, okej. Okay. Har du tagit alla kameror? Men vi är ju inte så som vi gjorde sist, att vi satt alla på samma ställe. Nej. Ja, det var dumt. Det var dumt. Ja, det var dumt. Det var extremt dumt faktiskt. Varför gjorde vi så? Tydligen, jag läser ut i tråden här. Bigfoot lockas även till döda djur. Ja. Har du läst på lite? Ja, jag såg den när jag laddade in i spelet. Ja, okej. Okay. Jag har ju fått höra att man kan skrämma med flaregunnen. Jaha. Det känns som att vi lockat dit honom. Ja, jag vet. Ja, men varje gång, när förra avsnittet när du sköt med flaregunnen, han blev inte rädd. Men han du, gick till attack ännu hårdare. Ska vi gå upp och loota eller? Det tycker jag. Det är någon som dött här. Oh, nej. Whippet, nej. Jo. Var är du? Det är flugor här. Ja, men det är super. Ja, det är det bara med. Vilket svin. Vad är det här för något? Här är en choke point. Här kan du läsa en fäll också. Tror du verkligen, om jag ska vara ärlig nu. Tror du han kommer gå över där? Tror du Bigfoot kommer gå över bron som en vanlig människa, eller? Ja, det tror jag. Han är inget djur. Benzin. Oh, Benzina. Lost Man Campground. Oh, nice. Ja, han är inte här. Här lär ju finnas kött, alltså. He's gone. He's lost. Här har vi ammunition. Lite ammo också. Här har vi first aid kit och... Här ligger en död! Ammo. Oh my god! Titt här, Whippet! Jag hittar någon annan! Är det double? Peter Mills! Peter, you were right. I won't survive. Alltså, när du läser det, tiden tickar. Han kommer komma och döda oss. He's so close! Nu kommer det någonting! Han är här! På ettan, han går som att han sköter ner sig. Där sitter fast! Han sitter fast, han är så jävla arg nu va? Okej, jag tar upp hennes telefon också. Ja, gör det. Jag orkar inte läsa detta. Fan, vi hittar ju döingar idag, det gjorde vi inte sist gången. Hittar du något i kassaskåpet? Nej. Var det inget i kassaskåpet? Han var ute på dagen, vet du. Var det inget i kassaskåpet? Jag hittade inget... Vänta. Vad det blev? Ja, han var ute på dagen, ja. Varför var han det? Ja, jag vet inte. Är det flärgan? Bullet. Det måste finnas en kod där någonstans, tror jag. Ja, det gör det säkert. Leta upp den. Hej, för fan en kniv. Alltså, det här var bra om vi hittar koden, såklart, men jag tror inte det... Vi skiter i den här koden nu. Sämst kod. Vi måste förbereda oss, vet du. Ja. Jag fattar. Den koden kan vi glömma. Ja, vi glömmer den koden. Det är troubles. Har vi hittat någonting att spränga med? Nej. Det får göra. Jag tror det finns längre bort här. Åh nej. Då måste jag jebaita. Jag tror jag måste jebaita då. Någon av oss får jebaita honom. Du får jebaita. Ja. Och drar ut en kamera snart. Upp! Tvåan! Här kommer han! Han är här! Han är... Snipar han ifrån eller? Jag vet inte. Han kommer upp på huset! Han går upp på huset, vart är ens det? Jag vet inte, ut från kameran! Han springer upp på huset! Ja. Fan, jag mår illa. Mår illa? Inte bra. Fan, var det en björn eller? Här är gasol! Ta den! Sätt ut en fälla! En björn!
Vart? Jag hörde han. Jag sa ju det med. Sätt ut den där jävla gasoltuben nu och så sätt ut en fälla. In med... Vänta. Köp. Nej. Sätt ut... Kött, för fan. Gasol. Hur sätter du ut gasolen då? G. Jag vet, jag kommer inte ihåg. Där. Det är bra. Oh, jag håller på att spy där. är du redo att skjuta den där? Fan, jag satt i halsen. Ja. Är du redo att skjuta? Jag skjuter den, ska du skjuta på honom. Jag går fram och letar lite bordet här. Dra upp fler i luften då. Va? Vad var det? Jävla rävjävel! Nej! Har du med fällor? Jag tog upp fällan. Det var en räv som sprang in i köttet. Eller ja, i fällan. Ja. Så. Vad gör du, bror? Jag lockar hit den. Det var dumt! Har vi varit här inne? Har vi kollat här uppe? Jag går upp och ställer mig i hunting towers länge. Det är inte bra. Nej, jag vet. Här är din kod ju! Här kommer du! Spräng skiten! In i fällan, Marek! Oh my god! Han skadas ingenting! Varför tog jag upp den? Oh my god. Fällan! Jag sätter ut fällan igen. Ja, men vänta. Vänta. Baba. Gå in i fällan! Han sitter i fällan! Skjut han! Jag skjuter han! Oh. Ladda om! Hila, bror! Jag kan... Jag dör. Vänta! Jag skjuter på han! Han kommer inte ta oss! Herre fucking gud! Hila, bror! Hila, du måste hila! Jag ska... Hur gör jag? Jag vet inte vart det är. Falla vägen. Där. Jag sätter ut fallan igen. Han kommer mot mig! Han satte sig i fällan! Han är i fällan! Hjälp! Jag kommer upp! Bli inte snabbt! Akta dig igen! Jag kan inte göra något ju! Jag fick han i ryggen där. Hur hilar vi? Hans hälsa är jättebra. Q! First aid! Där. Mannen, ser du att det finns en kod här? Ja. 3971. Ska vi gå upp mot han nu då, eller? Kör upp hit. Kör. Nej, kör. Jag tror att det gråa är sånt som han kommer hila tillbaks. Vi fick han bra, Whippet. Ja, garmgur. 869. Men jag tror att det där är som... Om man inte får ner han på den här natten så renar han det till nätarnas. Ja, det hoppas vi inte. Nej, det känns som att det är en spelmekanik som borde, som är där liksom. Varför är det annars två olika färger? Mannen, det var fel. Nej, det var rätt! Mannen! Oh shit! Men du, alltså, jag hittade dynamit. Oh! Jag hittade dynamit! Ja, det behöver vi. Nu måste du bara lägga den bredvid en fälla som är hel. Jag har en fälla kvar. Här finns det ju signal för det. You can't take that. Vad gör man med bilbatteriet? Ska man smälla det eller? Jag vet inte, men det är säkert någon generator som man ska kicka igång eller något. Här är bensin! Ja, men bensin är bra. Jag tar flögan också. Men du, tror vi kan lägga bensin och dynamit samtidigt? För double effect, ja, 100%. Tror du det? Eller blir det bara dåligt? Mannen, det är ju sån här som finns i gas station simulator på riktigt. Vadå? Exakt så här ser den ut. Vadå? Ja. Här uppe, en sån här. Exakt så ser den ut. Jag vet! Det är så sjukt! Jag gick in i det andra huset och så tänkte jag, fan vad jag känner igen den här hyllan!
Ja. Men det är för att jag har flyttat på den i Gas Simulator. Jag drar ut en fälla direkt här nu då. Ja. Här i mitten här som sist gång då. Ja. Och sätter på köttabitar. Ja, köttabitar. Och så hittar jag en gas. Hur ställer man ut? Så. Natten är här. Det är the last stand nu, Whippet. Hur ställer man ut dynamiten när du högerklickar, eller? Det vet jag inte. Akta, du skulle kasta den. Var försiktig nu. Du kanske måste kasta den. Vänta med den då. Tills han kommer. Men du, det ska finnas en propantank här också, tror jag. Ja, jag vet. Jag ska hitta den. Var fan är propanen? Jag hittar... Här är en bensintank. Jag kommer fort. Säg inte till mig vad jag ska göra. Jag hörde någonting. In i vänta, låt han komma in i fälla. Kom hit, ja! Skjut då! Nej fan! Skjut! Jag kastade! Skjut! Va? Vi chockade han! Jag kastade den här jäveln! Ja, jag kastade dynamiten på han! Dynamiten är på han! Jag tror att dynamiten är på han! Jag kastar den på han, bror! Hjälp mig! Han är inne hos mig! Fan, vad du kollar! Åh, headshot! Oh my god! Aj, han slår mig med en fucking stoppskjut! Fan, bror! Va? Gud! Jag trodde hela spelet skulle krascha. Jag trodde hela spelet skulle krascha, bror. Sådana jävla fame drops. Nu vet vi vad bilbatterierna är till för alla fall. Ja. De chockar skiten av han. Men vet du vad? Jag kastade den jävla bensin eller dynamiten och det lät som att den fastnade på han. Men jag vet inte hur man ska spränga den sen. Jag måste hila mig. Eller så... för jag har ingenting att liksom... spränga den med. Eller så var det så att jag... Nej, jag vet inte. Det var så... Åh, en köttbit. Han gittar ju. Alltså han släpper ju oss efter när vi har 10% HP kvar. Oh, det var här uppe KP-ställ låg va? Ja, jag tror det. Ah! Jävlar! Vad är det? Vad hände? Du hörde inte det där eller? Nej. Avrott. Åh, mitt hjärta. Avrott. Du kommer se inspelningen. Du ser att det brinner på det här trädet, eller? Ser du att det brinner på det här trädet? Nej. Aj, okej. Okay. Du kommer se. Gud. Ah. Får han. Varför kan jag inte styra? Ja, vi styr dem båda två. Ja. Där är han är där. Högerklicka. Nej, han gick igenom ett staket. Men var han på väg nu? Jag vet inte, tvåan. Han är ju långt bort. Han låg ingen kod, det är en sån säkert. Inte på utsidan heller. Men jag tänker att om det är så här random genererade platser som den kan ligga på typ. Ja. Oj. No hunting. Vilken är det? Det är tre nu. Såg du eller? Ah!
gud. John Adams tree. Holy shit, där. Herren kod. 80, oh, nice. 85, 84. Kom med. Han är. Inte håll på nu. Ta vapen. Ja, men för fan, skilja. Chilla. Oh, fel knapp. Det ligger en död räv här. Ja, vad vill du att jag ska göra med den då? Han kommer ju till dem, han kommer till djuren. Jag har det med honom. Men du skulle sätta ut en fälla kanske? Jag har lukt en fälla. Har vi någonting med att sätta ut? En bomb eller något? Ja. Nej, vi har drönaren dock. Ja just det, vi kan ge han en stöt fan. Vart är fällan? Den är där, såg vi den här. Ja, där är den. Men du måste ju fälla ut fällan då, bror. Ja, det är också en bra idé. Idag helst. Jag kan det. Men sätt ut idag. Så. Nu kommer hjulet igen. Bro, rakta ryggen höger! Vad du akta? Det är flygplan som åker över oss. Fan! Du var ju i ansiktet på mig. Jag blir skiträdd. Jag slaktar det här djuret. Åh nej! Åh oh, gud, nu tryckte jag på räven. Ah, skit samma. Ja, lägg ut en kött där. Där ligger en köttarbetare. Kommer han hit då, tror jag. Jag måste släcka ljuset där. Här kommer du! Men bror, nu ska du dra fler! Låt han komma tillbaks! Fan! Ni kommer han! Kom mot mig då! Jävla rekyl det är den här bussan alltså! Han kommer tillbaka nu! Bror! Han kommer mot mig! Så lite liv nu, va? Han ska fucking dö! Han kommer på mitt, Blair! Jag har inga mer flares nu, bror! Nej, vänta! Jag sätter ut en fälla! Han kommer! Jag sätter ut en fälla! Han sitter i fällan! Skjut han! Aj! Han kuttar mig! Aj! Han kuttar mig! Nu tar vi han! Aj! Power bit! Jag kommer dö! Hittar han eller? Var är han? Han är där nere! Åh, kom igen då! Åh! Nu måste vi jaga. 83, jag måste ha bara HP. Jag har ingen mer signalskott tänkte jag säga, men jag har ingen mera fler. Nej, det är ingenting kan rädda just nu. Mannen, han är rökt. Får vi tag på honom så är han rökt. Jag såg hacka bara med baseballracket. Jag undrar om Meli är mer skada på honom än vad vapen är. Jag tror det, för att han gick ner rätt så mycket när jag chunkade på honom. Men vet du vad, han är ju... Han är säkert i sin lilla grotta, vet du. Wow. Jävlar. Tror han har guggit upp på berget, eller? Det är last stand nu, vet du. Fan, borde satt... Ja, nu är det här, domarligt. Här! Kom! Vi är inne i grottan nu! Åh! Det är här han bor! Ja! Vad fan kom du? Gick du in någonstans? Nej, i grottan. Här. Han är utanför grottan! Så fortfarande hittar de här tomtarna som gick trilla upp in. Ja, vi har... Jag skulle inte göra. Åh jävlar, titta upp. Wow. Här lär finnas good stuff. Här skulle jag vilja bo i IRL. Ja. Det var mysigt. Oh! Abandoned treehouse. Ta bubblorna där. Bulla. 5.56. Perfekt. Mm.
Åh, herregud. Här kan vi gå över. Ja, det kan vi. Sen då. Ja, vi går rätt ner här, eller? Här är det någonting! Vad är det här? Det är ett stort träd. Ja. Sicken grej. Det här är ganska högt dock. Ja, det var ju här du hoppade ner. Ja, här kan vi gå ner. Så dumt. King Arthur 3. King Arthur 3. Vi behöver flares alltså. Kung Arthur. Jag är inte rädd för han längre. Nej, inte nu. Nej, inte nu med hans HP. Ah! Det var dumt. Och en räv. Det var dumt gjort. Och en hjort. Radio tower här. Whip it. Hjälp! Bror! Kom han! Han är mot mig! Men han tror att han går på dött djur. Han sprang förbi mig. Jag skadade han. Gör du det? Jag tror att han gick efter djuret som jag sköt på, vet du. Ja, visst. Här hittar jag någonting. Mannen, kommer du med din drönare nu? Ja. Jag tappar täckningen. Nej. Jag såg tillbaka. Jag hittade fireworks. Kan vi mötas någonstans? Ja. Vi har ingen mera flare guns dock. Nej, men jag har en sån zapper med det här. Vad ska vi använda för någonting då? Jag använder AR. Är det waiting time som gäller nu eller? Det beror det här. Ja, vad tror jag. Åh jävlar vad han healar! Ja, det är nu. Nej, Night 5. Det är nu du kommer två Bigfoots. Bigfoot mamma kommer nu också. Mossan! Jag vet inte, jag badar här. Hade vi vetat det för länge sedan så hade han blivit sprängd i... Han är hos dig, han kommer hos dig, han kommer till dig! Han slår mig upp hit! Jag har ingen hälsa nu. Jag vet inte vart han är. Oh, skriv oss lost in the forest. Inte bra. Han kommer till mig nu. Gå in mitt, det är det är där, nu. Nej! Kom här nu. Nej! Nej! Skjuta! Nej! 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 Nu! Nej, jag kan... Ryggen! Vart är han? Ja! Sniper! Det är två, tre skott kvar! Han har 12 HP kvar! Spring, Whippet! Kan jag heala dig? Nej, jag tror inte det. Jag späckade nu. Han har 12 HP kvar! Mannen! Nej, vad tråkigt. Du måste ju leva nästa... Du måste ju leva när han dör, annars är du ingen fan. Nej, men då... Vi har lärt oss lite nästa gång. Det blir en to be continue på den här helt enkelt. 100%. Eller vad säger man ens? Det blir en... Ett nytt försök nästa gång. Då kanske vi kan använda The Explosive på rätt sätt också. Ja, precis. Ja, gott om folk om. Vill ni se mer Bigfoot här på kanalen? När vi faktiskt dödar Bigfoot och när båda överlever. Glöm då inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in nästa avsnitt. Så ses vi där. Ha det bra! Hej då!